Har du PZ? Får du PZ? Jag vet inte. Jag har inte PZ. Yeah.
en fuego. Tacka för Leves, Ville. Du behöver inte bli arg. Det är only a game. Alltså Tom, vill du köra mot mig? Vi kan gå en mot en till äckliga. Men vi har, jag har redan bevisa. Jag har någonting på... Jag kullar dig upp och ner, Ville. Ville vart köda bara i roppan. Lyssna nu, Tom. Han vart solad av den sämsta hoten. Då måste han vara sämre. Jag håller på att dö. Ville, du är så jävla bra. One, two, three. Han är snygg. Alltså, vad är poäng? Gå hållinist då, gå hållinist.